Hey, Carl! Ta-da! Oh my goodness. How'd you do that? A level 2 wizard. Oh yeah, I'm level 3, yeah. Watch this. Bring it. Haha. Is that all you got? You okay? Yeah. Let's not do wizardy anymore. Okay. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Aj, man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. I feel you, man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar.